Tjena, tjena, tjena. Då var det dags för lite Minecraft igen. Och nu kör vi 90GQ. Jajamän. Jag tänkte vi skulle börja bygga lite här igen. Jag har hållit på lite off-cam såklart. Försökt samla lite resurser och försökt fixa lite såna här saker. Och det går ju sådär. Det är väl inte långsamt, men det får ta den tid det tar. En annan sak är att jag har slagit igång en shader. Bara för att det har jag faktiskt aldrig gjort förut. Och ja, jag provar det. Provar lite olika shadrar. Jag får se vilken som man tycker om. Eller om det bara är vägen. Vi får se. Ibland blir det lite skumbelysning. Men så här funkar det bra. När det är dagsljus. Så är det coolt att träden vajar. Eller löven vajar. Jag har ingen aning. Är träden? Eller löven? Ja, något annat. Ja, som vanligt höll jag på att säga. I början i alla fall. När man inte har så mycket resurser. Då blir det borgar. Det blir medeltid. Så att. Just nu ska vi bygga en liten borg här. Som sitter ihop med berget. Sen får vi se när vi har mer och mer andra saker att bygga. Och då kanske det blir något annat. Men just nu så är det en borg. Och då blev det bara så här lite enkelt att bygga längs bergssidan här. Och så har vi ett kryp in här uppe. Så får vi se. Här inne håller vi på att skapa läder. För att jag skulle behöva enchanta en hel del böcker. Så att vi får lite ballare grejer. Och lite mer rustningar och sånt där. Men det kommer så småningom. Här har vi någonting. Välkommen till 90GQ, skoffert. Den här tror jag hamnade här för jättelänge sedan. Men jag har ju som sagt inte spelat in, så jag har inte tagit bort den, inte visat den. Men tack så hemskt mycket, skoffert. För här har vi enderpearls. Och de här perfekta grejer. Och en liten blazeword. Sweet! Då ska vi se här. Vad gör vi med de här då? En ska vi placera ut någonstans, va? Det här är inte riktigt tänkt att det ska vara här. Det blev ju bara så. Och jag har inte riktigt bestämt mig för vart jag ska hålla till någonstans heller. För här ska vi ha en trappa upp så småningom. Så går längs, ja, antingen muren eller väggen. Vi får se. Så att man kan ta sig upp där. Men det går ju fortare att ta den här vägen å andra sidan. Bara springa här. Man är redan uppe. Ja, vi får väl se. Så att här kommer ju bli i framtiden där jag håller till som mest. Vi ska bygga lite olika saker här. Nämligen. Så frågan är vi ska ha den här uppe. Eller ja, jag vet faktiskt inte. Vi får se. Men just nu. Ja, vi lägger in den i kistrummet så länge. Det kan ju vara någonting. Vi lägger den där. Så gör vi. Där får det bli bra. Och då har vi Fortune och Power 4. Det är två böcker som jag har byggt borta i Ender-spånen. Så för att jag behövde fixa till min Diamond Pickaxe. Så nu har jag Efficiency 5 och Unbreaking 3. Så nu kan man börja hugga ut lite mer. För att jag håller på här nere. Oops, alltså, jag måste bara göra så här så att jag inte tappar. Så. Här nere håller jag på att bygga en jag vet inte vad jag bygger. En grotta? Eller ja, en borg blir ju här nere också eftersom allting blir ju i sten. Jag tänker att jag ska gräva ut mer och mer. Med större tak och så har vi en lång gång som går bort. Det här ska ju bort så vi får mer plats här och sådana saker. Så att då behöver man en rejäl pickaxe som funkar. Ja, men tjena. Wow. Så jobba lite med ditt aim tror jag. Så. Så vi får väl se vad det blir av det här. Men här ska vi bygga en. Jag vet faktiskt inte. Först tänkte vi skulle ha en sån här dörr med pistons och grejer. Men jag kommer ändå ha flera öppningar här. Så det kanske inte är helt nödvändigt att ha en gömd dörr. Så ska vi bygga järnväg här. Så att vi kan ta oss fram och tillbaka på ett enkelt sätt. Det är inte ljus där ute. Det leder inte ut någonstans. Det ser bara ut som det är shader som trollar till det lite där. Här är diamond ore. Perfekt. Redstone.
Sen har vi lite sådana där rails. Det är bra, de ska börja vända. Ja. Sweet. Men då ska vi se här. Vad är det jag tänkte göra nu? Jo. Vi ska hitta en plats och ha korna på, tror jag. För att jag behöver väldigt mycket läder, har jag upptäckt. Så vi behöver en lite större farm, om en tillgäng eller tillfällig. För just nu så är de inne i här inne. Här är de ju, stackarna. Men jag funderar på om vi inte ska ha de här ute någonstans. Vi går upp och kollar. Ser vad vi skulle kunna göra av dem. För här, jag vet inte riktigt vad det här blev. Det blev lite sånt här. Mat. Och ja, mat både till mig och korna. Och det är ju rätt bra. Det behöver vi ju. Men samtidigt så, varför gjorde vi matproduktionen som ett tempel? Det ser lite ut som det. Men vi kanske hyllar mat. Vem vet. Här uppe har vi också tänkt att det ska vara mat. Ja, vi får väl se. Vi får väl se vad det blir. Som sagt, jag har ingen plan än så länge. Vilket är lite olyckligt, för det behöver man ha. Det är alltid jobbigt att bygga hejvilt utan att ha en plan. Men nu blev det lite så. Vi behöver ett enchantrum. För att orka inte springa till stan hela tiden. Eftersom jag av någon dum anledning valde att bygga en bit ifrån staden. Så har jag inte tillgång till de här alla gemensamma funktionaliteter på ett enkelt sätt. Så att, det ska vi också bygga då kanske. Ett sätt att transportera oss till staden på ett enkelt sätt. För det som Skoffert och Wisman har gjort, ouch, är de har skapat, eller börjat, jag hoppas de har visat det någonstans, jag vet inte. Annars så spoilar vi lite här nu. De har börjat med ett stort projekt i närheten, vilket är bra. För då behöver inte jag dra kommunikationen så, jättelångt, och det är trevligt. Men förr var man tvungen att springa en bit innan man kom ens i närheten av staden. Men här ser ni. Här har de börjat bygga något coolt. Vilket är bra. För då var det väldigt nära. Och då kan jag bara dra. Jag kanske inte ens behöver. Det kanske inte var så svårt att springa. För då finns en tunnel här borta som man kan komma in. Ja, så att det. Någonting kan man bygga så att det blir lättare för mig att springa. Hej, jag är grisen. Ja, så var det med det. Och här har vi borgen. Ja, vad bra. Då ska vi se. Vi hoppar ner här och slår oss lite. Ja, det måste jag verkligen lyckas enchanta fram. Och det är ju feather falling. Och sen så ska vi hitta. Jag hoppas man kan köpa en elytra någonstans. Det skulle vara bra att kunna flyga lite. Det är ju rätt jobbigt att behöva springa. Och klart, då behöver vi heller ingen räls. Ja, det är. Ja, vi får se vad vi hittar på. Vi får se vad vi hittar på. Här har vi dark oak. Men då ska vi se om vi. Vart skulle vi kunna ha kossor? Här har ni en liten pool där ni badar. Det var trevligt. Blir nu rena och fina. Då blir ullen bra. Det är inte riktigt det vi ska göra. Ja, men vi gör så här. Vi helt enkelt tar och. Nej, vi gör vi så här. Vi bygger ut hålet istället. Där de bor just nu. Så får det bli. För det är ju ganska bra att de är instängda där. Det är som sagt tillfälligt bara. Wow, tänkte han fly där. Han hörde att jag stod på väg. Men då är frågan, hur långt åt sidan kan vi gå? Vi kan gå en bit till. Så vet jag inte hur långt vi kan gå till hållet, för då kommer vi snart in i mina grejer där också. Men vi vi gör så här, om du bara flyttar på det. Så där, så får vi jobba lite i fred. Vi gör så här. Ska vi se. Vi tar och öppnar upp två.
Det borde bli hyfsat. Men nu när de är så många på så litet utrymme så blir det så jäkla jobbigt att hålla koll på det där. Men om vi gör så här också. Vi tar och gräver in här. Titta, det var perfekt redan från början. Herregud. Så. Sen gör vi likadant på andra sidan. Men jag kommer behöva lite hjälp från er med projekt. Vad vi ska hitta på för någonting här. Vad är det för olika saker vi ska bygga? Vad behöver vi? Infrastruktur. Vad behöver vi för... Ja, vad behöver vi för olika grejer här? I den här lilla... titta. Vi är redan framme där. Okej. Då var det precis på året att vi kunde vara här då. Men det är bra vet. Ska vi inte göra den större. Så. Men då kan vi ta bort den här väggen direkt. Så. Och då är det ju så. Då börjar ju också gräset vara... Sätta upp gräs här måste vi göra också. Just det, det är silt här på den. Jag tänkte varför var det sådana där grejer. Så. Nice. Ska vi ta de här också när vi ändå är här. Kol kommer vi ju behöva. Just det, vi ska göra ett ugnrum. Ett smältningsrum. Automatisera det lite grann. Så att man bara behöver slänga in det man behöver ha smält. Till exempel om vi behöver ha mer kobbel. Åh nej, nu kommer det inte ner här. Inte så bra. Det där tänkte inte jag med för då. Då får vi... Vi får bygga för här igen. Jag orkar inte fiska upp dem i hålet. Vi får fixa det sen. De kommer inte ner där som... måste jag slå ihjäl dem och det är så taskigt. Så, då ska vi se här. Då ska vi få lite större. Så, det blir bra. Jag vet inte hur många vi ska ha igång här nere. Men vi tar väl och föder upp ett gäng till här. Så att vi kan få vårt läder. Och så kanske vi kan ta och ge oss av till änd och enchanta lite kanske också. Och se vad vi hittar på. Så, och då ska vi också göra så här. Tar oss in här också. För sen när vi tar bort korna härifrån då kan vi använda det här till något annat kort. Då har vi redan ett stort rum. Det är bra. Ja, den där skulle inte bort. Men okej, så blev det. För de är ju så... Det är ju sådana hemska läten med kossorna. Det är lite hopplöst faktiskt. Så ska vi upp en våning här va? Ja. Det blir bra. Bra med egentligen en pickaxe som funkar hyfsat. Så lite en beacon på det här bara så. Kan vi rensa ut hejvilt. Så. Kom igen. Nu är frågan om har jag... Dirt någonstans. Eller måste jag gräva upp det? Vi skulle behöva ett ställe där vi faktiskt också gräver typ ett stort hål så här, som alla andra gör. För att få massa resurser som vi behöver. Ja, vi får se hur vi gör med de grejerna också. Men jag gräver till lite här och så ses vi lite strax. Tillbaka, sådär. Då har vi grävt ut och väggarna och tak blev den märkliga valet. Vad heter det? Diorite. Då ser det. Och sen ska vi ta och dekorera lite. Till exempel här gör vi sådär. Och så tar vi träd här. Så provar vi att göra så. Och sen så tar vi... Och gör sådär bara. Nope. Utan vi tar och gör så här. Så är det.
så blev det. Och så tar vi ett. Här ska vi ha ett. Zup, zup, zup. Där, och då ska vi ha. Tre. Ja, jag ska ta bort den där. Tre. Löv. Så. Sen ska vi ha. Jag vet inte riktigt hur vi gör. Vi tar väl en här. Se, kan jag. Oj. Kan jag flytta runt om här sen. Det skulle se väldigt konstigt ut. Men annars spelar det ingen roll, för det är inte så viktigt. Det ska bara vara lite extra detaljer i rummet. Och korna ska må lite bättre. Det är allt. Vi gör lite hörnet först. Flytta på det. Flytta på det. Ni är i vägen. Flytta på det. Så. Så tar vi bort den där. Och så tar vi bort den där. Den. Sen så provar vi att göra. Så. Nej. De puttar på mig. De är jättejobbiga. Så. Det får duga, men det var inte riktigt som jag hade tänkt. Och så ska vi ha en här. Dörren lite grann. Så. Där och den. Och så till där. Så. Detta. Nu känner man sig lite mer hemma än fast som instängda. Vad ska vi på den här vägen? Har vi ingenting här? Ingenting. Sätter vi en. Det är en sån här, får vi se om det funkar. Jag kan inte plocka upp någonting. Så. Så här. Eller. Okej, det var ett hål där. Okej, det kanske funkar. Ja, där lirar det. Jag skulle kunna hänga upp äpplen här. Så det hade varit coolt. Men det går inte. Varför har jag. Jag har läder på mig. Jag har råkat slagit ihjäl en kossa med andra. Det var ju taskigt. Men ibland hamnar de i vägen och så tar tålamodet slut liksom. Så. Här får ni bo. Bland träden. Men i hörnet där som är så konstigt. Glitcha lite. Just det, jag åkte igenom väggen där när jag byggde. Så frågan är vad som hände. Oh, det var ingen bra. Det där kommer vi få behöva göra någonting åt. Men eventuellt kommer borgen även att sträckas ut på den här sidan. Så då textar jag här över. Alltså, för sig, det var inte så farligt. Vi får se. Vi får se vad vi gör. Om vi gör någonting. Om. Du kan inte plocka upp saker när du har fullt inventoriet. Då ska vi se här. Då har vi och dumpa lite sånt. Nej, den här ska inte dumpas där. Dumpa de där. Och så slänger vi dem där. Jag försöker verkligen bli organiserad i de här kistorna, men det är så svårt. Har det inte i mig liksom. Men ja, det börjar väl likna någonting. Jag lär mig små steg. Så måste jag sätta dit skyltar, känner jag, för att jag hittar inte riktigt vad jag håller på med. Så. Suveränt. Som jag har där i. Där har vi dem. Kom bra. Det var det. Då ska vi se här. Då har vi ska bara plocka upp dem här så att inte de försvinner. För de behöver vi också för att göra böcker. Så att vi kan enchanta en hel del. Enchanta. Ska
Vi behöver hitta en village också, men allt sånt är väl plundrat, antar jag. Men om vi går in här igen. Vi skulle behöva göra en form av sluss här eller någonting, så man kan komma in lite lättare. Så de verkar stå där. Ja, men det här blir bra. Var ska vi ha facklarna? Vi kan inte ha dem mitt på oss. Sådär. Om vi sätter dem på träden kommer det se konstigt ut. Vi testar. Lite konstigt ser ut, men om man facklar i träd så börjar det ju brinna, så är det ju bara. Vi gör så här. Bara för att testa. Stå bort den där, stå bort den där. Och den. Ni har den också, va? Mm, ni försöker gömma den. Men så det går inte. Stå bort den där. Stå bort den där. Oh, jag vet inte, vi kanske behöver någonting i mitten här. Ja, för det där kommer bli väldigt mörkt. Så då hänger vi upp någonting. Det här var inte bra alltså. Ja, måste hitta på någonting. Måste hitta på någonting. Jag vet inte vad. Men någonting måste hittas på. Så att om vi gör så här. Och så tar vi en sån. Nu är obsidian ganska jobbigt material att jobba med. Men vi tar en sån. Vi hänger upp en sån i taket. Det kommer se jättekonstigt ut. Men just nu får du göra det. Och frågan är det här mitten? Jag vet inte, det bryr vi oss inte om. Vi sätter en... Hick, hick, hick. Vi sätter den där helt enkelt. Ja, det blir bra. Och så sätter vi dit den där. Där. Och så sätter vi dit de här. Sådär. Ja. Oj. Nu hickar jag här. Så. Bra, då har vi fixat det här lilla rummet. Ska vi se, har vi lite, har vi fem sådana där? Jag vet inte mycket, men några rackar kanske. Jag tänker så. Blir fler. Vi kan ju gå upp och kolla. Här har vi i och för sig 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Jag fick bara 5 seeds. Det var oerhört okamratligt. Om vi springer upp och bara kolla. Vi ser. Har vi någonting i den där nu? No, men vi har här. Så där. Så tar vi och fixar till där. Vi kör vete på allihopa till en början där, får vi se. Så. Så kan vi blanda in lite potatis och morötter och såna här grejer senare, va? Eller så tar vi dem på våningen ovanför, det kan vi också göra. Så, tre till så hade det varit klart, men no, no, no. Så, då springer vi bara ner och matar resten av lekossor. Sen skulle vi då kunna slakta av lite grann. Oj, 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 oj. Ni flyr ni. En sån där flyder. Ja, det är för att jag håller i den här. Okej, okay, jag fattar. Men då ska kanske vi kan öppna den där igen då. Det är skitigt. Vi har redan flera får här inne. Har alla fått sin matbit? Ja, har alla fått sig en matbit? Är det någon kvar? Verkar mätta allihopa? Mätta och belåtna? Ja, sådär, vad bra. Slänger vi in dem där. Coolt, hur många är det nu då? Skulle man kunna... Nej, vi kör en sväng till, sen mördar vi av dem. Bra, men då är i alla fall kohagen klar. Eller korummet som det blev. Frågan är... Man kan få den här. De sätter den här istället. Kommer de vara... jag vet. Oh, där är du! Hej! Kolla på det här!
Konstigt att de blir kära när man slår ihjäl dem. De kommer upp hjärtan och grejer. De blir jätteglada när man dödar dem. Det är skumt faktiskt. Jag skulle bli jätteledsen. Men alla fungerar olika. Då ska vi se här. Vad bra. Jag tror nästan att vi är klara för idag. Och så ska jag försöka att göra de här avsnitten lite oftare. Så att vi får någon progress. Just det, tack Skoffert igen. Vi tar och flyttar på den här lådan. Så, perfekt. Så vad bra. I nästa avsnitt kanske vi bygger det där smältrummet då. Men då det ska vara. Det ska vara här någonstans. Vi får se. Ja, hoppas. Ja, just det. Säg vad ni tycker. Ska vi köra med Shadys eller inte? Är de bara i vägen? Det här är lite så här. Jag vet inte, det lyser i ögat. Men jag ska prova lite olika. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad den här heter. Kan man se det någonstans? Den heter Sildur's Vibrant Shader 1163 High. Ge också tips på andra shaders som vi kan prova. Men jag tycker att nog att spelet blev lite mer levande när man kör med dem. Faktiskt. Himlen är bra och framförallt på nätterna så tycker jag facklarna blir, det blir myspysbelysning. Ja, vi får se. Säg vad ni tycker. Så hörs vi och ses i nästa. Ha bra dröst. Tjena, hej.